morgon allesammans och välkomna till en dag. Jag ska på ansiktsbehandling. Jag är i Södertälje för att jag ska till min hudterapeut som idag är här. Vad är det vi ska göra för någonting idag? Vi ska göra en ansiktsbehandling på dig. Just med det. Väldigt mycket lyster, så vi ska avsluta med en glowmask. Precis, för att jag hade egentligen tänkt att jag skulle göra sån här dermapen idag, precis som jag gjorde sist. Vad fin det blev. Toppen. Men i eftermiddag så ska jag fota med Ellen. Och då kan jag inte vara helt röd. Så, nu blir det en lystergivande behandling. Perfekt. Vad läskigt det låter. Vi har gjort portömning. Så att jag är lite röd kring näsan och sånt där. Så nu får jag någon slags kylande och lugnande mask. Nu är jag tillbaka i Stockholm och kolla vad fin min hy är. Jag har haft ett litet ärr från en finne sen tidigare, så lite rodnad efter portömningen. Men alltså det känns så fräscht. Och nu behöver jag gå och fixa mina naglar. Jag funderar på att vara lite wild and crazy och köra på rosa idag. Körde på ljusrosa. Jag hoppas att den här färgen är fin. Det var lite svårt att se in i salongen ifall det var liksom baby pink eller om det var lite så smutsrosa. Den där salongen är inte så här jättebra, men de har drop in, vilket är så jäkla skönt, så man liksom inte behöver boka tid. Och det passar mig perfekt. Jag fick sånt blodsockerfall. Jag bara känner mig helt förstörd. Men nu ska jag åka hem, för om en timme ungefär så kommer Ellen hem till mig och så ska vi som sagt fotografera lite grann. Så nu ska jag hem och käka. Jag kom på att jag behöver köpa blommor till nu när vi ska fota. Men jag vet inte. Åh, var inte de där fina? Nej, det här. Pioner va? Jag vet inte, men jag älskar dem. De vill jag ha. Eller den. Nej men gud. Vi ska fota till Indie Beautys Instagram bara. Men nu har jag beslutat mig för pioner och vita liljor. Nej, jag skulle göra så här. Jag skulle göra så, det blev inget bra. De behöver nog slå ut de här små bollarna innan de blir fina. Men som tur är så hittade jag utslagna liljor. Så nu ska jag bara klippa av de här små snopparna. Ouch! Ow! Nu håller jag på och städar här inne i badrummet, för att det är här inne som jag tänkte att jag och Ellen ska fota de flesta bilderna. Jag tänkte att vi ska ta lite närbilder typ när jag... ...på kinden och när jag kanske har lite ansiktsmask på, så när jag droppar lite vår ansiktsolja på haka, liksom väldigt tajta bilder. Och då kommer vi vara här, för det är helt okej ljus här. Så tänkte jag ska hämta en liten rund spegel, en sminkspegel, så kan man fota lite så här bakifrån in i spegeln. Den är bra. Ja, och här har jag också en badrock. Den är jätterolig, den kan jag ha på mig. Så, in med den. Perfekt. Hallå? Hallå? Wow. Hallå. Ska du ta något och spruta? Ja! Åh, oh, vad fin! Här är Ellen förresten. Hello. Som är världens bästa fotograf. Ding, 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 ding. Och det här går så bra. Det går så fort. Ja, det går så fort. Alltså, ja, jag också. Men det blir superduper fina foton. Det blir jättefint. Jag längtar tills vi lägger ut dem på Instagram. Man ser lite. Sköt om dig. Samma. Hejdå. Jag tror att de där fotorna blev superfina. Ellen är verkligen den bästa fotografen som jag har jobbat med någonsin. Hon är superduperbra. Jag länkar henne här under videon. Nu tänkte jag tvätta bort min ansiktsmask. Vi tog foton med ansiktsmask, det är därför jag har den på mig. Så jag ska tvätta bort den och sen åka till mormor. För att mormor, hon åkte in med ambulans till sjukhuset. Inte igår, utan i förrgår. Och hon är supertråkigt där. För att hon har ett rum, men hon har ingen tv i rummet. Och hon kan inte riktigt gå till tvn, för att det finns ett allrum där tvn är. Ja, så hon har ju superduper tråkigt. Så därför tänkte jag åka och hålla hennes sällskap ett par timmar. Mormor vägrar att äta mat. Jag vet inte varför, men det är tydligen vanligt att
att äldre inte vill äta sin mat. Dels för att aptiten tydligen försvinner när man blir så där jättegammal, ni vet när man blir liksom uppåt 80-90 år. För vissa, inte för alla såklart. Men sen så smakar inte maten riktigt likadant heller. I alla fall inte enligt mormor. Men jag tänker att vem tackar nej till vattenmelon? Så jag tar med mig lite. Min mormor har fått lunginflammation. Det är därför hon ligger här. Mormor gillade vattenmelonen mer än laxen. Vi ses imorgon, mormor. Hej då. Nu är jag äntligen hemma och är helt slut. Jag har druckit alldeles för dåligt med vatten idag, så jag har ont i huvudet och bara... Sen är jag helt typ röd i ansiktet. Jag tror inte att det här är från ansiktsbehandlingen. Klockan är 8 och jag ska äta middag. Jag vet inte om ni redan visste det, men O'Larry's har veganska quesadillas. Alltså de här är så goda. Och så får man 3 stycken olika dipsåser till. Sen har salsa, guacamole och sen havre fresh som typ är som crème fraîche. Nice. Klockan blev mycket. Jag kom hem från sjukhuset typ 6. Tror jag klockan var när jag kom hem. Så blev jag bara så ledsen. För att jag är så himla orolig för mormor. Och jag vågar inte visa det. Eller jag vill inte visa det liksom framför henne. Så då istället när jag kom hem så blev jag bara jätteledsen. Och har egentligen bara legat här i soffan och så här gråtit. Usch. Ja men ni vet när äldre människor så där blir sjuka. Så vet man inte hur illa det kommer bli. Och man vill inte lämna dem en enda sekund. Jag önskar att jag bara fick sova kvar på sjukhuset så att hon inte skulle vara ensam. Det gör så ont i hjärtat att tänka på att mormor ligger ensam på ett sjukhus. Hon kan inte riktigt gå. Så hon har liksom ingenting att göra. Hon ligger bara och stirrar så här. Och det gör så jävla ont i hjärtat att tänka på så att jag bara måste gråta ute. Men förhoppningsvis så blir mormor frisk och så får hon komma hem. Klockan är 10:30 och... jag orkar inte vara vaken längre faktiskt. Så jag ska plocka undan det här som ligger på sängen. Och sen gå och lägga mig. För att jag ska upp så himla tidigt imorgon igen. Och jag känner mig bara slut efter den här veckan. Den här veckan var faktiskt brutal för mig. Den har bara varit stressig. Och typ känslomässigt jobbigt. Det blir alltid så för mig att jag klarar mitt jobbtempo. Men sen när man adderar typ känslomässig stress. Ifall det är en familjemedlem som... bli sjuk eller ifall jag går igenom någonting jobbigt tillsammans med Anders eller med en vän eller vad det nu kan vara. Adderar man den stressen på så här, den vanliga jobbstressen, då rinner det över för mig. Det klarar inte jag. Och lite så känns det med den här veckan. Så jag ska göra sängen. Heter det då? Jag ska gå och lägga mig. Jag tror att jag mår bäst utav det. Så ska jag sova en hel natt och imorgon bitti så kör vi igen. Vi ses imorgon igen. Tack snälla för att ni kollade idag. Mm.